Vad tar du med dig från det här samtalet om egenanställningar och schyssta villkor? Alltså jag tycker det är väldigt viktigt, eller vi från KLYS, att den här frågan belyses och analyseras och att de här egenanställningsföretagen, som de kallas, problematiseras. För vi ser risker och faror för våra yrkesgrupper. Vad då för faror? Alltså kulturskapare befinner sig inom en frilansarbetsmarknad och de problem vi ser med social otrygghet, att det är svårt att försörja sig, att det är komplicerade regler för egenföretagare. Det är viktiga frågor som vi inte anser löses genom de här så kallade egenanställningsföretagen. Hur löser man dem då? De löser man genom att förändra i bland annat de generella välfärdssystemen. Vi behöver se till att socialförsäkringssystemet också omfattar frilansare, alltså visstidsanställda, kombinatörer och egenföretagare. På slutet fick ni allihopa frågan om det här är någonting som kommer växa och öka. Vad ser du in i framtiden? Det ser ut som att det kommer att öka och även inom kultur- och mediesektorn. Det ser vi också i ett internationellt perspektiv. Så det är ju viktigt naturligtvis för oss att de här företagen är tydliga och om de säger sig ta ett fullt arbetsgivaransvar så ska de också göra det. Det måste finnas tydlig information till de egenanställda. Men även vi, KLYS och andra branschorganisationer måste lära sig mer om de här företagen och informera våra medlemmar och faktiskt tipsa, ge råd och också varna och visa på riskerna med de här tjänsterna. Vad bra, tack. Mm.